vinnaren av LC Pettersson Broddas minne. Han har också kvalat in till Paralympiatravet på Åby om 14 dagar. Flemming Jensen och Emoji. Varsågod Flemming, du får ta emot pris här ifrån David, en av våra tre paralympier på plats, David, Smilla och Anna. Med och delar ut pris, och givetvis är Lennart här också med en fantastisk vacker statuett som är till ägaren. Som kommer här, ja. Bra. Ska byta ett litet ord sedan med våra paralympier. Först ska vi prata med Flemming. Grattis. Ja, tack. Det är ju hur lätt som helst det här ju. Ja, det är ju klart att vi har varit lite köring från början, och vi har väl aldrig sånt tryckt ham riktigt av för start. Han har haft några dåliga spår varje gång han har kommit till Sverige. Så idag, hvor det var ett lite bättre spår, så tyckte jag att vi skulle försöka det lite, och det fallt ut till vårs fördel, och så fick han ju bestämma lite grann också, och vi kunde fort till slut, men det kändes bra hela vägen. Så du var inte helt förvånad att du satte ledningen i första kurvan? Jag hade en feeling på att han kanske var rätt snabb, men han kunde sitta i ledningen, det har jag nog inte någon tanke om. Och sen när Erik hoppar i sista kurvan, ja, då var du klart. Ja, så var det ju långt ner till nummer två, så det kändes det lugnt. Vad spännande med Emoji i Paralympiatravet, Flemming. Absolut, det har ju hela tiden varit en kanonfin häst, och vi har ju här i vinter annonserat lite med att vi skulle försöka att träna ham lite tuffare. Ja, jag har ännu bättre än han har varit, och det ser ut som om att det är i alla fall på rätt väg. Stort grattis Flemming, och så stort lycka till om 14 dagar på Åby. Ja, tack så mycket. Flemming Jensen heter han. Han har kvalat in Emoji till Paralympiatravet. Jon Walter Pedersen från Åby, såklart här med en biljett också till Flemming. Han börjar få ihop det här loppet snart nu. Det är inte så många platser kvar. Ska väl höra lite sen med Jon vad han säger efter vi har fotograferat och så vidare här nere ifrån vinnarcirkeln.